36 handlar det om i EM-finalen. Ja, tack så mycket. Tack så mycket, ribban. Den ligger kvar. Och vad ska Kupcova göra nu? Hon fortsätter då röpspelet här. Och där kom den då, rivningen som Kupcova sitter och väntar på. En rond kvar på 1,98. Ska Kupcova göra nu då? Är det dags för att för katt och råtta leken nu? Är det dags att göra tummen upp och strunta i sista på 1,98? Jajamän. Jajamän. Där kommer hon. Detta viktiga hopp. Och det var inget dåligt hopp, men saken är klar. Hon vinner silvermedalj och guldet går till Kajsa Bergqvist.